Det bästa med att jobba på Deloitte skulle jag säga är definitivt de kollegor som man får ha runt sig och ha förmånen att jobba med varje dag. Deloitte har en anda av att du är aldrig för junior eller för erfaren för någonting. Vill du testa så testar du. Varje dag sitter vi och jobbar med någonting som är stort och spännande och kanske sen syns i nyheterna några veckor senare.